Ska vi beställa öl? Ska bara paxa. Men helt ärligt, vem köper en matbreda? Har vi blivit liksom typ 80 år eller? Men Kajsa gillar att laga mat. Måste du få... Oj, ursäkta. Det är det paxat här bordet. Ja, fast bara den stolen va? Du kan ta den. Nej, alla stolar. Vi väntar på våra kompisar. Fast då får du lägga något på alla stolar. Du hade ju bara lagt på den. Då antog vi att de andra var lediga. Du fattar väl att man inte bara paxar en stol? Varför vill sitta där ett själv? Är du dum i huvudet eller? Josefin, jag har hittat ett annat bord. Ja, bra. Ja, eller hur? Tror du att du skulle kunna fixa ett sugrör åt mig? Absolut, det löser jag. Och du kan du be dem höja värmen också. It's cold.